Hej, jag tänkte att vi ska titta lite på det här med vad negativa tal är och framförallt hur man räknar med negativa tal. För det är inte alltid självklart. Det tog ganska lång tid innan man började använda negativa tal under 1200-talet. Innan hade man ju de positiva talen och indierna kom ju med nollan. Men att kunna räkna med någonting som är mindre än ingenting, det tyckte man var skumt. Så det tog ett tag. Men idag måste vi kunna räkna med negativa tal för att klara oss i samhället. Man kan se ett negativt tal som en skuld till exempel i ekonomi. Man måste kunna räkna med negativa tal. Om man tittar på temperatur, Celsiusskalan, under 0, fryspunkten, det är negativt. Så vi använder negativa tal i många olika tillämpningar och det är viktigt att förstå hur man räknar med dem. Och för att kunna förstå det och inte bara lära sig att minus är plus som de flesta brukar komma ihåg, utan för att förstå det så ska vi använda oss av en modell, en tallinje. Jättebra om man ritar en tallinje när man räknar med negativa tal och använder den för att förstå vad man gör. Tallinjen har också pilar åt bägge håll. Det betyder att det fortsätter i oändligheten. Det kan finnas hur många positiva tal som helst och lika många negativa tal. Det finns också tal emellan, så här har jag tagit heltal, men vi har ju till exempel 8,5 finns här emellan. Det finns hur många tal som helst här emellan. Samma sak på den negativa sidan. Så det finns minus 8,5 också. Och negativa tal är raka motsatsen till de positiva talen. Så om jag har en positiv 5 och jag väljer att rita mina positiva tal nu som en sån här svart pil. Eller en triangel. Det där är en positiv 5. Raka motsatsen till den är en negativ 5. Som vi har där. Den fyller jag inte i och jag vänder på triangeln så att man ska se att det är raka motsatsen. Om de två möts, alltså om man adderar en vanlig 5 med en negativ 5, då brukar man skriva det inom parentes så att man förstår att det är motsatt tal, negativt tal. Då kommer man hamna på 0. De är varandras motsatser. Jag kan också starta på en negativ 5 och välja att addera en vanlig positiv 5. Det är 0, så de är raka motsatser till varandra. Det är också viktigt att kunna storleksordna de här talen, och det brukar inte vara så svårt när man har positiva tal. Man vet till exempel om jag har talet 11 här, positiv 11, så är det större än en positiv 2. Av den enkla anledningen att ju längre åt höger, desto större tal. Större tal. Samma blir det då för de negativa talen. Då väljer vi den här, vi hade en 2 där. Vi väljer en negativ 2. Och en negativ 11. Och det största talet av de här två är den negativa 2. För den är längre åt höger. Den är större än en negativ 11. Så minus 2 är större än minus 11. Okej, dags att börja räkna med de här fantastiska talen. Vi börjar med ett negativt tal och vi adderar 5. Och något som är viktigt att förstå är skillnaden på operation, alltså att addera, att göra en addition eller en subtraktion. I mitt fall så när jag gör en addition så betyder det att jag ska röra min sån här figur framåt. Och en subtraktion ska jag röra figuren bakåt. Så vi tittar här. Vi har en minus 8. Vi startar där. Och jag ska addera ett positivt tal. Så jag ritar ett positivt tal här. 5. Jag ska addera 5. Att addera betyder att röra sig framåt. Så då rör jag mig 5 steg framåt. 1, 2, 3, 4, 5. Och då hamnar jag på minus 3. Om jag istället väljer att subtrahera en positiv 5. Då har jag ett positivt tal. Jag startar på minus 8, men med positivt menar jag den här. Den ska subtraheras. Subtraktion betyder att jag rör mig bakåt 5 steg.
1, 2, 3, 4, 5. Då hamnar jag på minus 13. Då sätter jag ut det sådär. Det behövs inte i svaret, men jag tycker det är enklare så vi har skiljer negativa tal från operationen att genomföra en subtraktion. Hur gör vi då när det blir flera negativa tal? Minus 1 till exempel. Plus minus 6. Börja alltid med att titta var du är på talen. Jag är här på minus 1. Jag ska addera ett negativt tal. Ett negativt tal ritar jag så här. Okej. Jag ska addera. Addition betyder rör dig framåt. Framåt i pilens riktning. 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det där blir minus 7. Jag tar minus 1 igen. Jag subtraherar ett negativt tal. Jag står på minus 1. Vi ska jobba med ett negativt tal. Så den ritar jag sådär. Subtraktion betyder rör dig bakåt. 6 steg bakåt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag hamnar på plus 5. Och då skriver jag inte ut plustecknet. Tar en positiv 3. Vad gör vi med den? Vi subtraherar negativ 2. Okej. Positiv 3, det är här. Jag ska subtrahera ett negativt tal. Så jag ritar ut mitt negativa tal här. Då är det en sån här pil. 2 steg. Subtraktion betyder rör sig bakåt. Jag hamnar på plus 5. Minus minus blir plus. Att ta bort en skuld. Att ta bort en skuld. Då har man tjänat de här 2 kronorna. Så då blir det mer. Om vi gör det så här då. Vi startar på något negativt. Och tar bort en skuld. Samma sak som tidigare. Fast man startar på en annan punkt. Vi startar på ett negativt tal här. Minus 3. Och vi ska subtrahera ett negativt tal. Så då ritar jag ut ett negativt tal här. Subtrahera betyder rör sig bakåt. 2 steg. Då hamnar jag på minus 1. Vi tar ett negativt tal. Och vi adderar ett annat negativt tal. Okej. Jag startar på minus 3. Jag ska addera någonting. Vad ska jag addera? Ett negativt tal. Minus 3. Då ritar jag ett negativt tal här. Så här. Addition betyder rör sig framåt. Okej, jag rör mig framåt 2 steg. 1, 2. Då hamnar jag på minus 5. Jag tror att vi stannar där. Jag har nog fått med mig alla varianter. Hoppas att det här var till någon hjälp.